Tänk om det fanns ett digitalt läromedel för hela skolan. Och tänk om det läromedlet hade resurser för alla ämnen från förskoleklass till årskurs 6. Ett digitalt läromedel som du kommer åt med endast ett knapptryck utan krångliga inloggningar. Tänk att det finns det. Discovery Education Espresso är Sveriges största digitala läromedel med över 80 000 användare. Här hittar du över 4 000 resurser anpassat efter årskurs och ämne. Filmer, övningar, faktatexter, kopieringsunderlag, bilder och mycket mer. Interaktiva övningar som är kopplade till filmer framtagna tillsammans med kända författare. Du får förslag på olika sätt att arbeta vidare med resurserna. Dessutom så finns det massor av utskrivningsbara övningar. Alla resurser är helt fristående så att du kan anpassa dem efter just din undervisning. Få svar direkt i övningarna. Du kan enkelt söka efter de resurser som är aktuellt för din lektion. Eller utgå från kunskapskraven för att hitta resurser som är kopplade till Lgr 11. I Espresso hittar du aktuellt material som uppdateras varje vecka. Kanske vill du skapa egna lektioner eller välja någon av de färdiga. Ja, Espresso fungerar på alla enheter såsom läsplatta, dator, interaktiv tavla och mycket mer. Du kan arbeta med Espresso oavsett om du har en NTN-lösning eller bara en projektor i klassrummet. Och över 700 skolor använder redan Espresso. Är det dags för din skola att också göra det? Hör du av dig till mig så berättar jag mer. Eller gå in på liber.se/espresso så kan du få testa läromedlet gratis i 2 veckor.